Och hur såg det ut ute på isen då? Jo, så här. Vi tar från andra perioden och målen. Johan Södergran, en av de bästa Linköpingsspelarna. Lopp för Derek Roy. Och 1-0 för hemmalaget. Och enda gången som Linköping var i ledningen i den här fighten. Här kommer Mattias Sjögren, Kristoffer Bengtsson. Som tog vara på sin egen skottretur. Första pucken stannade på Viktor Svedberg. Den andra svetsade han in i krysset bakom Jakob Johansson. Och sen i den tredje perioden. Mattias Sjögren, som nu kommer att bli otroligt viktig för Rögnen att få lite fler matcher. Lukas Elvenäs, eleganta passning till Nils Höglander. Som styrde in pucken. Men hemmalaget kom igen och kvitterade på ett läckert sätt. Joe Whitney överlistade Ville Kolpanen. Det var inte helt lätt den här kvällen att göra det. Och så då det avgörande målet. Leon Bristedt, Jakob Johansson helt ur balans. Bristedt till Daniel Saar och 3-2 Rögle. Slaget som var i serieledning för ett par veckor sedan är på väg neråt i tabellen. Så är trenden. Så är trenden. Det är inget snack om den saken. Jag har varit där nere i träsket, om jag får uttrycka mig så, och sen är på väg uppåt. Jag vet inte vad som har hänt med Rögle, men det är ju... poängen tickar in i alla fall. Vad upplever du just nu? Nej, men om man bortser från idag så tycker jag att vi börjar spela bra hockey. Vi håller i pucken och... skapar mycket lägen och gör det bra. Tycker dock idag att vi inte gör en speciellt bra match. Vi ska vara glada för 3 poäng. Ja, det bör ni nog vara, för att jag har sett det mycket bättre på slutet än vad ni var ikväll. Vad är det som saknas? Är det bara en dålig dag på jobbet, så att säga, eller? Nej, jag vet faktiskt inte vad det är. Linköping kommer ut jäkligt hårt på oss. Och jag tycker inte vi är med första och andra perioden. Och jag vet inte, del av tredje tycker inte heller vi med. Men spelar ganska tajt defensivt och har Ville Kolpanen där bak i målet som räddar oss många gånger.